Hörni, välkommen till en ny vlogg. Hej allihopa! Det är dags att äntra isen. Det kan man inte tro när det är 27 grader ute. Exakt vad jag tänkte säga. Men det ska vi göra. Vi sitter nu i bilen, du och jag, gumman. Du och jag. Från Gävle. Och är på väg ner till Karlstad. För Karlstad är det enda stället i Sverige right now som har is. Och där isen är vill vi vara. Ja. Så vi tänker att ni får haka på lite curling. Wow, som ni har längtat. Gummor och gubbar. Kippar. Det här kommer bli några dagar som ni får haka på. Vi får se hur länge det blir. Ja. Vi kommer ha kul oavsett. Ja. Karlstad är mysigt. Mm-mm. Det var min vattenflaska. Nej, jaha. hon trodde att jag tappade er. Men jag tappade. Ja, jag får inte upp det. Det får lera. Vi är framme. I Karlstad. Hos Scandic. Ja, bra försök till värmländska eller något. Jag vet inte. Alltså det är så varmt. Så vi ska gå och bada. Möta upp tjejerna och gå och bada i Klarälven. Så det blir mysigt. Oh my life! I love my life! Oh. Vad är du älskar? Mitt liv. Jag älskar mitt liv. Det är typ det. Gud, det här var farligt. Det här var farligt. Ja. Nej, nu går vi och badar. Det var nice! Hej! Här har vi våra älsklingar! Välkomna till Karlstad. Gud, tack! Det har vi hört. Så är det. Alltså, nu är det kramis här. Man kan gå ända ut. Mm. Men jag ser, det ser helt sjukt ut. Alltså, gud vad fint. Åh, vi måste i! Vi ska i. Vi ska också i. Jag väntar på er, för jag vill ha ja. Ja, vi kommer nu. Åh, gud vad skönt! Världens badvän. Åh! Så här, det är nog... Kommer nog komma in. Nu ska vi bada. Okej, får jag se ett synkroniserat dyk? Men jag vill inte dyka. Nej men alltså, ett halvdyk. Ja men ni kan bara... En sån. Okej, okay, det var jättet. Var det? Oh. Och jag vill också komma in. Fia och Alexander gör det. Vi gick på grund. Det här var till och med Sara va? Ja, nej men vet jag har ju gått och blivit en badare. En badare. Vi har ätit skagenröra. Och det var jättegott. Det var jättegott. Nej men helt seriöst. Alltså Scandic skagenröra. Den ska man äta. Nej men den är asgod. Behöver vi alla åka hiss? Nej verkligen inte. Nej, nu går vi. Ja ändå, vi hade kunnat gå till där borta. Fast vi bor ju precis här under. Det var ju... Nu ska vi på rummen och mysa lite. Kanske spela lite Jalle, vem vet. Våran... Ja, Sara tärningen. Ja, tack gode gud. Ja, ja. Vi ordnar det. Jag också, med tärningsmaster kan inte bort det. Men det är början av säsongen det ändå. Här bor vi. Där bor ni. Vi har badat. Vi har varit ute och gått. Mm. Jag ätit middag. Ja, och jag sa att vi åt skagen. Alltså. Och jag sa också, alltså Scandic skagen, återigen, det är så bra. Det är så bra. Underskattat bra, känns det som. Så, men jag tänker att vi hörs imorgon. När ja. Vi går på is. Det blir bra. Det blir skitbra. See you tomorrow. God morgon. Väldigt god morgon. Oj, oj, jag är så trötta här. Vi är så trötta och trötta och trötta. Men nu är det dags för frukost. Och här har vi sovit. Som på små änglar. Alltså jag är stel. Fast jag tror inte det är sängen för det var gudomligt skön. Mm, ja. Alltså typ, ja. Det var en skön säng.
Tjula hopp. Vi har ätit frukost. Och nu ska vi bege oss mot hallen. Vi har anlänt till curlinghallen i Karlstad och vi ska träna vårt första curlingpass för säsongen 2020-21. Det här blir kul. Vi ska stretcha lite, se till att vi blir varma. Jag är så varm. Ja. Och så hoppas på att myran här sover mestadels av passet. Vi är officiellt ute i hallen och Sara står och instagrammar. Classic. Classic. Jag är lite nervös. Är du lite nervös? Jag är lite nervös. Herregud! Är det vloggen där? Nej, det är vloggen då. Välkommen till vloggen, Daniel. Och du är Iden. Är det att presentera sig själv här? Ja, det får du göra. Mitt namn är Daniel, jag kommer från Norge. Han är väldigt mycket norrman. Ja, det är morsomt. Det är 100%. Ja. Ja. Må jag pebble här? Ja, ja nu må du. Ja, herregud. Här har vi världens bästa lagkompis. Johanna! Represent. Välkommen till vloggen. Thanks. Ja, ni var riktigt snygga. Vi välkomnar alla in i vloggen. Ja, men man måste ju välkomna dem. Ja, men vi fick inget välkomnande. Nej, det fick ni faktiskt inte. Nej, ni bara tog oss på... Vi tar er för givet. Ja, tog oss på stranden där och bara... Ja. Välkomna. Fast vi sa inte ens välkomna. Nej. Vi bara, här är ni. Ja. Ja. Halvmakna dessutom. Ska vi ge dem en liten introduktion då? Nej. Nej. Alltså, ni vet väl vem jag är? Ja, exakt. Och det här är ju nya vardagen. Stå guppa en liten bebis. Får den att somna. Morsan mata lite. Gå på isen lite. Chilla. Helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Och hon har en jättefin mössa. Som hon har fått av Johanna. Matcha mamsen. Och fisen. Gud, gullig du är, fisen. Tack. Jag tror inte att alla vet, men du kallas för fisen. Ja. Det är kanske inte det charmigaste smeknamnet, men du har inget val. Det låter gulligt. Det är roligast när man ska översätta. Det är cute när Sara ska börja försöka översätta. Jag bara, alltså, we call her 40. The cute little 40. The cute little 40. Nej, Sara. Nej, jag bara, I'm gonna go. Ta den någon annan gång, ja. Hörs. Stackars via. Ja, absolut. Men, ja. Du ser, det där ser inte bra ut. Nej, det ser för jävligt ut. Absolut. Åt vilket håll ska jag? Nu åker vi. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel sad. Nu hörni, nu ska ni få se på en master slider. Det kallas alltså att slida ut. Kör vi! Oj, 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 gumman! Du är så himla duktig! Skulle man kunna tro? Det är det som är också. Nej, exakt så där. Nu har vi varit och handlat lite inför lagmöte med coach. Och då måste vi ha lite tortillas. Yes. So with that said, Wayne, we have to introduce you to our followers. You have to bring the camera up a little bit because you're split in half almost. Oh, you old man. Ah, oh, there we have him. The best coach ever. And the most handsome man in Canada. Well, thank you. You are welcome. I'm trying to earn some extra points with the coach. Yeah. Okej, det är dags för träning nummer 2. Här är den ena delen av hallen. Det kändes väldigt, väldigt bra förra passet. Jag har lite känning i min rygg sen några dagar tillbaka. Så vi ska ändå liksom, man ska ändå hålla sig ödmjuk till att det känns väldigt bra och inte bara pressa. För vanligtvis brukar vi kunna typ såhär, men vi är ute och tränar 4 timmar. Det är inte det vi ska göra nu. Utan
Vi ska bara så här, känna på isen, känna att man kan slida som vanligt och allt det där. Och det är väldigt kul att bara få vara på is igen, för det var så himla länge sedan. Så att nu är det dags att köra på andra passet för dagen. Har du letat efter din handske hela passet? Ja, hon låg här bakom liksom. Gud, vad tokigt. Hur har träningen gått? Bra. Är du nöjd? Ja, jag är den enda som inte har skavanker i det här laget. Men du är också yngst. Så väntar du i 2 år. Ska du se. Ja, hörni. Så här röd kan man vara i facet när man precis har sprungit. Och det är typ jag, Agnes och Fia som har sprungit. Nu ska vi åka och käka. Och vi ska bara in i bilen. Det är jag som har nyckeln, så jag måste öppna bilen om någon ska kunna komma in. Så funkar det. Så nu ska vi dra och käka på, vad heter stället? Olive Garden. Vad sa du? Ankdammen. Ankdammen. Alltså har du sett här tomatoppiset? Ja, nej men show yours. Jag såg det bara, du vet, sen det blir flammigt. Nej men alltså. Mm. Men. Det är för att vi har sprungit. Ja. Kolla hur duktig Fia är att plocka in i bilen. Så jävla rutinerad. Nej mamma. Helt sjukt. Rutinerad morsa. Vi gör vårt bästa för att vi ska kunna vara semi-moms. Men nu ska vi i alla fall in i bilen och dra. Gud, det tog tydligen så lång tid att få mat så vi hann liksom inte ens filma. Alltså det var bara rätt ner i magen. Och det är mörkt också. Ja, alltså jag bara, gud, det syns inte ens vad vi äter. Så här blev det. Musslor i alla fall. Det är också. This is a new life. Me and the babysitter. Me and the empty stroller. We're going out. Downtown. Me and the babysitter. Nu blir det hemma så. Det är palmer. Tredje. Ja. Happy. Oavsett hur bra Fia lyckas med sin danska, så är det i alla fall sista dagen här på curlingen idag. Det blir kul och sen så drämmer vi hem till Gävle igen. Men nu ska vi maxa de här timmarna lite. Vi ses där inne, hörni. Det är alltså dag nummer 2. Och för en som inte har varit på is sen i mitten på mars, så känns det lite idag. Framförallt i höft och liksom upp till bak på rumpan där, höften liksom. Så nu blir det till att stretcha lite, jobba igång, vi ska fixa is. Det är ett helt gäng här borta. Ett helt gäng. Det är så här det ser ut när curlare ska träna. Vi gör all is själv. Och det går lite snabbare om, det, om man hjälps åt. Så nu blir stretching, fixa is. Sen träna. When your stars have burnt out and your heart makes no sound, I'll find validity in your eyes. You'll always be my. Mamma har fått lägga jättemycket sten. Jättemånga sten. Ja. Så härligt. Och vi fick bebisskos också. Hon fick sova på oss. Det här är det bästa av 2 världar. Ja. Världens bästa lager. Det har hon. Hon har världens bästa. Det har du. Vi ligger jättebra. Det hjälper att gå bra. Ja, nu är det fikadags. Yay. Men gud, alltså vi fikar fika, hela eller lunch tiden. Kanske. Lunch och fika. Bullar och fika och kaffe och lunch. Ska du ta bullar? Ja, men ärlig och hede här. Och ha bullar. Fika! De har köpt god fika. Mm. Nej, men alltså ja. Var det gott? Alltså nachos med salsa. Hej, här har vi Ali. Vår underbara kompis som kommer från Kanada. Men som bor i Karlstad och bott här i hur många år? 6 år.
Är det 6 år? Eller hur? Oh shit. Wow. Det är så länge. Ja. Anna, vad bra att du har taggen på dig så där, så att vi vet att vi inte slår bort det. Det är ju 2 rektanglar. Alltså, vad händer där? Jag måste på med ryggsäcken också. Ja, gör det. Nej, men så Ali och Hede. Fredrik. Har vi också här. Hej, välkommen in i loggen. Om ni äntligen. Han har väntat på att göra premiär. Så därför han har rakat sig. Kolla vad stilig han är. Alltså. Men du tyckte att han såg ut som en bebis. Ja. Han kanske växer in i det. Herregud vad varmt, man ska inte klaga, men nej. Kontrasterna när man kommer från en ishall som är 5 grader, 2 grader, 2, nej få, ja få, ut till typ 26, ja, och så har vi långbyxor båda två, men det är för att vi ska, vi ska sitta i en bil, ska vi se vem är min, ska du börja köra, okej, okay. Vem är min, jag kör, du, vänster, vänster, jag ser inte namnet, där är min. Vi tänker att vi avslutar dessa dagars vlogg. Det var ändå bra så. Och kul att ni följde med. Väldigt kul när ni också gillar och kommenterar. Om ni känner att ni säger, gud, det här är någonting som jag skulle vilja se dem göra, så kommentera gärna det och skriv det. Och så får vi se, vi har ju eventuellt kanske börjat öppna dörren lite mer mot att kanske göra någonting på engelska. Vi får se. Men det var jättekul att ha med er, det var kul att ni fick följa med och se oss liksom egentligen där vi hör hemma vad det gäller idrottssammanhang. Ni har fått följt med 2 gånger nu på golfen. Mm. Det är egentligen inte där vi är så helt bekväm. Men det är väl lite det här. Det är väl det att ni ska få följa med på lite allt möjligt. Och för att vi är ju också så mycket mer, liksom, som jag sagt tidigare, än bara curling. Så, men i alla fall, vi säger hej då nu. Och så syns vi sen. Ja. Hej då! Hej då!